berätta vad det är jag tycker om. Det finns många pundare och jag är en av dem. För jag tycker pundarna, de har en egen stil och en egen känsla när man trycker upp en sil. Börja kvällen med att dra en 05 med tjack. Har någon lite cola så varför säg nej tack. Kvällen den blir skön med några korkar GHB. Men det är nog tjacket som jag allra helst vill se. Sen så är det dags att para pundeloss. Vaka hela veckan, det är skönt förstås. Slänga in en bomb i truten, vara paranoid för snuten. Dra en lina, prata skit och pundeloss. Jag har varit en månad på ett knarkbehandlingshem. Men det var det tråkigt och jag trivdes ej med dem. Så jag rymde därifrån och bodde hos en vän. Fan vad det var härligt att få punda loss igen. Men så kom polisen och de häktade mig då. Advokaten sa till mig att chanserna var små. Men jag lovade domaren att jag skulle bättra mig. Det blir ingen fängelse för allt det ordnar sig. Sen så var det dags att bara punda loss. Vaka hela veckan, det är skönt förstås. Slänga in en bomb i truten, vara paranoid för snuten. Dra en lina, prata skit och punda loss. Vara paranoid.